uppe på en andra plats. Ja, han kommer att ta ledningen, för det kommer in lite dåligt till där borta. Så kommer Per Lieber upp på en andra plats. Ja, men nu gäller det att skaffa positioner. Lieber har ramlat ner femma. Just nu i final har vi Robin Lundqvist, vi har Per Lieber och är det Anton Karlsson. Nej, det är inte. Det är Viktor Thalgren först. Han är ju trea. De tre ligger i final just nu, men det återstår ju. Vi åker fyra varv här som sagt var, så då vet ni att det inte alls är avgjort. Vem tar Jokern här då? Det gör Anton Karlsson och Linder också. Ja. Så det är ju precis bara att åka åt sidan för honom. Han kommer kanske störa på här och hoppas att alla bryter och därmed åka final. Men det tror jag inte att han tror att det händer, utan han kommer säkert att ge det här. Robin Lundqvist i alla fall och Per Lieber ganska fort åker vi tillsammans med Viktor Thalgren. Och då ska vi konstatera att Marcus Isaksson är ju fyran och vi har Anton Karlsson på femte plats. Och där byter Linder också. Samtidigt måste han hålla uppsikten bakåt nu för att inte missa finalen. Vi vet ju att ettan, tvåan, trean som åker final. Jokerspåret tar Per Lieber. Per Lieber åker in där. Kommer att ramla ner till en tredje plats. Det kommer han att göra. Platsen är långt fram för honom för att nå finalplatsen, tror vi ju. Då ska vi se, vi är ju vår flaggen alldeles strax ute på det fjärde och sista varvet. Där dyker Robin Lundqvist in och kommer att vinna hit och åka final. Och det kommer de andra två också att göra, men ledet här, det blir ledet här för Robin. Den saken är klar. Och på andra plats kommer Per Lieber. För det trea och fyra har vi då Marcus, femma, Anton och sexa, Tobbe Linder. Då har vi tre stycken finalister klar.